Hej och gott folk, på mig har jag min fina nya kofta till ära. Nej, fuck it, jag ville bara ha den. Jag ska sätta mig på min cykel, åka in till centralen, ta tåget till Uppsala, käka på en uppsalisk vegansk restaurang, träffa mina kompisar Emil och Martin Långskånk. Sen ska vi se på vår kompis Martin Redenord när han briljerar i Next to Normal, antar jag. Andra människor också med. Och jag antar att de också briljerar. Det är allt. Följ mig för att genom mig kan du leva ett underbart liv. Till exempel slipper du köpa koftor. För jag köper koftor. Så panorering av ett rörigt hem. Så jag tänkte att jag redan nu skulle passa på att berätta lite om mina förväntningar. Jag förväntar mig jävligt bra sång och bra musik. Det är ett bra manus. Lite inte jättebra manus. Jag tycker jag har lite svårt för slutet. Känns lite så här, oj vad de inte riktigt kunde knyta ihop påsen här. Sen har jag lite svårt för regissören. Jag kan tänka mig att han är ingen personregissör. Så att jag kan tänka mig att det här är en svår, modern musikal, så folk kanske hade behövt hjälp av honom. Och de som klarar sig bäst är de artisterna som är självgående, som liksom, jag gör så här, du säger så här, jag gör mitt eget jobb. Jag och Martin och Emil hade biljetter till den här för 2 år sedan och skulle se den då, och sen så kom det en liten pandemi i vägen. Och sen skulle vi sett den kanske för 2 månader sedan. Och då kom det fortfarande en liten pandemisläng i vägen. Så då blev vi flyttade till idag. Vilket är bra. Sol, sken, härligt. Sol i sinnet. Det här är vår. Den. Ja, det är våren. Som har kommit igen. Men var är kärleken? Jag ska bara tillägga att det är väldigt lätt att åka till Uppsala från Stockholm. För er som tycker att wow, det här verkar, det är liksom, det finns en pendel som går dit. Så man åker till centralen, köper biljett i en liten lucka. Och sen så stiger man på. Och sen så stiger man av. Men vi kan ju låtsas att jag verkligen är en hjälte som övervinner någonting. Det här är inte lätt. Så att jag kommer fram. Här har jag parkerat min cykel. Där är Oscarsteaterns sceningång. Oscarsteatern som jag vanligtvis jobbar på. Här är centralstationen. Så jag blir alltid lite nervös när jag kommer till centralstationen och ska resa. Inte som nu när jag ska åka till Uppsala. Men jag har rest härifrån så många gånger till ställen där jag varit lite nervös inför själva resan. Som New York och Budapest och Prag. Att man är liksom, oj hur ska det här gå? Så det sitter liksom i att det är lite spännande. Men du skulle vara och jobba här inom liksom, så att man verkligen blev av med den där nervositeten. Så här framme någonstans ska det finnas de här hoppas jag i alla fall biljettautomaterna, och det är väl typ de här tågen man åker. Okej, här var maskinerna förut. Okej, jag säger att det var så lätt. Man bara gick fram till en apparat. Nu har de flyttat apparaten, så jag vet inte riktigt vart jag ska gå. Jag träffade en informationsmänniska som berättade för mig att barnarbetare i vägen för tåget tydligen. Att vi fortfarande håller på med barnarbetare. Nu ska vi se, de har flyttat de där försäljningsgrejerna tydligen någonstans. Hon pekade och jag sa, jaha men då vet jag. Men nu vet jag inte. Här ser ni folk. Och det här är något jag inte gillar, att köpa biljetter och bestämma och klippa. Min kompis Magnus älskar sånt här.
fanns ett tåg som gick om 3 minuter och då tänkte jag, nej, då tar jag nästa. Jag vill inte springa så här. Och här är mitt lilla kvitto. Där är mitt lilla kvitto. Min kompis Martin har precis ringt. Min kompis Långa Martin, inte han som är med i föreställningen ikväll. Långa Martin har ringt och säger att han är på väg till Centralen och förhoppningsvis så hinner han hoppa på samma tåg som jag tar. Och då ska vi tillbringa nästan en hel dag tillsammans i Uppsala. Ätandes, shoppandes, teatertittandes. Vår kompis Emil kommer inte att hinna umgås så mycket. Det är barnarbetare på spåret. Det här är viktig information. Inte för mig. Men... Jaha, de har nog blivit kvitt barnarbetarna. Och där har vi honom. Hej, hej. Dags för teater. Dags för teater. Ännu en kväll. Ännu en gång. Fantastiskt. Har du varit i Uppsala förut? Yes. Många inte, gånger? Inte på Stadsteatern. Inte på Stadsteatern. Vad har du gjort i Uppsala? Jobbat med andra grejer. Som? Inom utbildning och entreprenörskap. Och välfärd. Och välfärd. Och elektricitet kanske också. Sen har jag varit på, tror jag, ett stort kongresshus de har där, nybyggt. Jaha. Ah. Precis vid Centralen? Mm. Mm. På andra sidan. Ja. Ah. Nu väntar vi bara på tåget. Nu ska inte den... Duktig du var. På Va? Nej, här. På trean var det väl, va? Ja, trean. Eller ska du åka till Gävle? Jag ska till Gävle. Här har vi vårt tåg och... Men vi har inte bokat någon... Jag har bokat ingen sittplats. Nej, men det tror jag inte man gör för de här, va? Nu ska vi titta på en sån här... Jag tror att vi måste sitta där uppe. Ja, men det gör vi. Men inte det första klass. Har du bokat första klass? Ingen har... Nej, jag tror inte. Det är inte det, va? Det är bara första vagnen. Okej, okay. Ja, tack så mycket. Tack. Vi sitter här uppe nu och... Kan inte... Det här är skitjobbigt. Är det så att vifta med handen? Med handen så öppnas dörren, ja. Men du finns inte, det är det. Superman and the invisible man. Jag måste jobba också. Ja, jobbar du? Jag skiter i det. Jag har faktiskt aldrig brytt mig. Vi sitter på andra våningen av ett tåg. Det händer inte ofta. Det är galet. Kan man åka? Kan man ha det så bra? Så Martin har smitit från jobbet så han sitter nu och jobbar på tåget till Uppsala. Jag vet inte med det här med kontorslöshet om det är så bra. Jag låtsas jobba. Mm. Tittar nu på, vad tittar du på för något? Jag tittar på Kalanka och hans vänner. Jag önskar god jul. The spring is coming. It sprung. It sprung. Så nu är vi snart framme vid Uppsala. Har det varit en trevlig resa? Uppsala är ju en av Sveriges största studentstäder. På vad sätt? Att här ligger ett universitet, eller flera universitet tror jag. Uppsala universitet. Det är mycket runt 1 maj, eller Valborgsmässoafton här. Mycket fest. Är vi lite tidigare då kanske? Lite tidigare. För fest. Gott folk, det där är Uppsala. Om din dåliga dörrmojo. Ja, men man får ju panik. Man tror ju att man ska åka tillbaka till Stockholm igen. Ja, för när vi gick upp först så öppnades inte dörren för honom. Så nu när han skulle gå ner så stod jag och väntade på honom. Var är han någonstans? Och öppnades inte dörren igen. Så skulle han gå ut genom en annan dörr. Då var den avstängd. Det känns som att man inte var länge som åkte tåg. Visa ditt skräckslagna ansikte. Bra. Er som undrar sig, är det varmt och soligt i Uppsala? Mannen på gatan här, vad hör du att säga? Bor du i Uppsala? Nej, men jag tycker att jag har varit här mycket. Ja. Du njuter av Uppsala, du skulle komma tillbaka hit igen. Jag kommer tillbaka, men vi har bara varit här i en minut. Så ja. Du är nöjd hittills? Saker och ting kan hända. Japp. Det var alltihopa här från Uppsala. Överdimensionerad. Vårens stad. Vårens blommor stad. Och knoppar. Det lärda stad. Så nu är vi Uppsala stadsteater och det är egentligen en fin byggnad. Men den ligger med en jävla motorväg här, liksom helt... Bostadshus precis där. Ja. Så egentligen är det fint. Ligger lite konstigt. Martin tar foton med sig själv och... Kom hit då. Nej, det vill jag inte vara med. Jag fick inte vara med först, han skulle ta en på sig själv bara. Usch, så själv. Akta på. Kan du ta dig själv? Akta nu, jag måste faktiskt vara med här. Piggybacking.
Nu kommer vi till det som jag tycker är absolut roligast med Uppsala, som kan få mig att skratta. Skitotal cykel. Det verkar väldigt vårigt i Uppsala, till skillnad från kanske städer som inte är så våriga. För er som undrar, centralkonditoriet i Uppsala var bäst i stan igen. På semlor, antar jag. Det står liksom inte det, de är bara bäst i stan. Gå igenom då. Folka står här framför domkyrkan i Uppsala. Och jag försöker hitta den där sången ur Notre Dame de Paris. Där det är tonartshöjning, tror jag det är. Vilken? Kan någon bara skriva vad den heter eller skicka den eller någonting sådär? För att jag är helt uppriven. Och Martin som går där borta surt tror att jag ljuger och hittar på. Han säger nej, det är Disney som har gjort det. Jag säger jag så här, nej, det finns en till musikal. En fransk Notre Dame de Paris. En låt som alla sjöng för några år sedan. Kanske 10 år sedan. Never mind, och tack för er som har försökt. Jag kom på att den heter Le Cathedral. Det är inte katolsk kyrka. Jag tror att jag kan få honom att knäbe på trappan där. I know that guy. Uppsala domkyrka lyckades Martin irritera organisten genom att filma honom så att organisten slutade. Han bara la ner händerna, slutade spela, tittade på Martin. Martin bara... Martin är otröstlig nu på grund av att han har eventuellt fått hela Svenska kyrkan emot sig. Jo, men det kan vara så. Alltså, om den här videon blir viral... Viral. Ja, så kommer hela Svenska kyrkan kanske att förkasta dig. Jag är medlem i Svenska kyrkan. Ja, men du kommer inte kunna bli begravd i en grav. Alltså... Ja, kolla. Besviken, skamsen. Jag kom på, tror du inte också att han blir förbannad, han organisten, för att du kastade pengar på honom? Mm. Att du liksom, som man gör på Drottninggatan till de som spelar där. Det skulle du kanske inte ha gjort. Nej. Och kanske också att jag inte... Försökte sjunga med. Ja, jag sjöng med. Ja, oh, du sett min lilla katt. Lilla katt. Och den här pianisten, eller organisten, vill inte ha samarbete tydligen. Jag kunde ha en julkonsert eller en vårkonsert. Ja, visst, vilken sur organist. Inte ett organ hade han heller. Nej. Vad sjutton. Vad vore ABBA utan Björn och Benny? Här sitter Benny själv och spelar. Björn kommer fram. Nej, vad slutar han? Nu när jag... Oh, det här var coolt. Nu när jag står här så tänkte jag att jag kanske också skulle passa på att ta tillfället i akt och sjunga den där sången ur Notre Dame de Paris. Den går någonting sånt här. La ba du ba du ba du ba du. Kan vara fel text, men melodin är det inget fel på. Jag trodde att vi ska träffa en som heter Emil Schelén och taggat honom i alla stories och allting. Så berättar Martin att nej, det är inte den Emil.
Jag ber om ursäkt Emil Kjellén, jag tänker inte tagga dig i det här. Så att du får titta på hela storyn om du vill ha en ursäkt. Men nästa gång. Ja. Nu gott folk, är vi hungriga. Så vi ska gå till ett ställe som heter Brödernas, som är en hamburgerställe där de också har väldigt goda, en fantastiskt god vegansk burgare. Som jag åt i måndags. Och nu pekar Martin med hela handen. Ja, Martin! Vegansk burgare och världens högsta högfritt. Tillsammans med Martin som instagrammar någonting. Han pratar i telefon med Emil som kommer där, som inte är den Emil jag trodde var Emil. Det är jätteroligt. Var är vi någonstans? Uppsala stadsteater. Vad har du i munnen? Avlopp eller kranar, vad sa du? Avloppsrör, godis. Några gånger, men jag har aldrig varit med om att det har varit öppet till bistro. Titta vad trevligt. Jag dricker rosé som jag har blivit bjuden på av Martin. Därför att jag bjöd honom på såsom i himmelen. Emil. Jag tar om. Jag dricker rosé som jag har blivit bjuden på av Emil. För att jag bjöd honom och Martin på såsom i himmelen. Och nu ska jag gå och prata lite om vad jag, mina förväntningar på pjäsen. Att jag skulle berätta om mina förväntningar, så kom jag på att, men vänta, jag har ju redan pratat om mina förväntningar mycket, mycket tidigare idag. Jag befinner mig nu, jag tror att det här är stora scenens liksom, det är rundad vägg här, ett väldigt mystiskt litet rum. Jag tror att det här är bakom, liksom att det här är ryggen längst bak på folk. Det är en väldigt snygg kofta som är ny. Jag skulle gå tillbaka till mitt roséglas. Musikal. Här är vi och någon mer dyker upp. Det här är Lisa som jobbar i foajén på Oscarsteatern och pluggar teatervetenskap på Stockholms universitet. Yes. Och jag har influensat henne att hon såg på min story att den här gick idag och därför kom hon hit idag. Jag är en sån jävla influensa. Stora scenen, här kommer vi. Rad 17. Vi kommer inte sitta, vi två sitter tillsammans. Jag bryr mig inte om var jag sitter, men bara jag sitter bäst. Så, nu har vi satt oss på platser som vi egentligen inte har. Därför att det är lite halvtomt. Nu kommer det folk och sätter sig, men om det kommer någon så får vi resa oss. Ska vi spela döda? Vi låtsas att vi är fransmän bara. Folk avskyr fransmän. Vi säger, je ne comprends pas, och då blir folk så här rädda. Förhoppningsvis. Tampong. Hela den här raden är tom, så vi tror att vi kan sitta här, för vi hade egentligen berättat det uppe. Så gott folk, det är paus. Och jag har minst den här föreställningen helt fel. Jag trodde att pausen låg på något helt annanstans. Eller så gör den det och den ligger annorlunda nu. Bakom mig står Martin nu och förklarar för Pias kompis som är där vad Min vän fascisten handlar om. Pia har sett Min vän fascisten. Har du sett Min vän fascisten? Nej, jag ska se den. Hon ska se den, bra. Och vi ska kanske säga så här att Martin har blivit uppmanad av Pia att förklara för hennes kompis. Så han har bara inte hoppat på någon vilt främmande människa för att förklara Min vän fascisten. Jag tänker nu tagga Min vän fascisten här. Det är paus. Stoppa i akt 2. Vi sitter här. Det är väldigt bra och jag blir alldeles berörd. Jag tycker absolut att man ska gå och se den här föreställningen. Det konstiga är att jag tror att pausen ligger annorlunda. Jag måste fråga någon som vet sen. För mig är pausen... Shit, jag kan inte säga vad jag tror eftersom du avslöjar vad det handlar om det här. Men det är spejsat. När man tror att pausen ligger på ett helt annat ställe.
Nu är det efter föreställningen och... Det här var jävligt bra. Det här var alltså tredje gången jag ser föreställningen. Och det är så... Det är nästan som att jag ser den... Den är bekant, men den känns också jävligt ny. Jag kommer liksom inte ihåg att psykiatern hade så stor... I alla fall, skitsamma, jag kommer att prata om det här sen live. Det här var en väldigt bra föreställning. Jag var väldigt berörd. Och levande kände jag mig liksom. Jag sitter här och väntar på Martin och de andra. Martin som har varit med i föreställningen och de andra är och fixar saker. Ska de här två killarna berätta vad de såg Martin för första gången? Och Martin har ingen aning. Vi säger mitt ner på 9 poäng. Ja, det, vänta, det är en av Sveriges största. Nu är det matte också. 38 minus 23. Det är alltså... Är du 38? 15. 19 juni. 5. Ja, 19 juni. Det här är ju som... Det är du och målar sista föreställningen. Du var liksom... På Djurgården. Vi var ett stort gäng efteråt. Vi var ju två typ... där. Ja! Vi kanske ska inte säga det, för det, men vi är, nu håller han på att filma. Men... Hagen. Hagen. Vi satt ju utanför Ulla Vibra. Men Hagen hette internetforumet för Duvemåla fans. Just ja, det var det Hagen. Där var vi inne och skrev. Var ni de här dryga som höll på och skrev så konstigt? Nej. Det var ju några som skrev som höll på och var lite troll och var fans. Säg hej allihop, vinka och säg hej. Hej då. Åh, jag är populär. Okej, så jag hörde precis att det går... Next to Normal går bara 6 gånger till i Uppsala. Och du vet vad du gör? Du går ut och köper biljetter till det här. För det här är... Så jävla bra. Det är den bästa uppsättningen jag har sett av Next to Normal. Och jag brukar inte tycka om den här regissören. Så jag var lite så här. Och så plötsligt bara, åh, oh, fuck, det här är skitbra. Scenografi, skitbra kläder, hej! Jag känner folk. Nu ska jag sätta mig på cykeln och åka hem och göra lite livesändning. Ja, det ska jag göra. Och tack för att ni har följt med mig på teater idag. Haft sällskap. Jag hoppas att jag är nästan övertygad om att ni inte haft en tråkig sekund. Hybris i mitt mellannamn. Ajos. Jag sänder. Jag måste sluta säga att jag sänder live bara för att jag sänder live. Men jag sänder live. Så det är så. Sitter här och babblar lite grann för jag tänkte att. Oh, Karin. Tack för att du tittade. Du får jättegärna. Kommentera, prenumerera, följa, gilla. Vad gör man med? Dela! Det gör att andra hittar och jag blir lite gladare. Och har du några åsikter eller tycker någonting bra och dåligt, så kommentera det här nedanför i kommentarerna. Så svarar jag lovar.